På torsdagen släpps skandalboken Den motvillige monarken. En bok som handlar om kung Carl Gustavs hemliga liv med påståenden om strippklubbsbesök och kvinnoaffärer. På onsdagen befann sig kungen på Santa Clara kyrka för ett möte. Men han var fåordig när han fick frågan om vad han tyckte om boken. Kungen, har du någon kommentar på boken? Boken? Jag har faktiskt inte hunnit läsa den. Du har inte hunnit läsa den? Jag går hem och gör det. Tack för idag. Efter detta korta svar lämnade kungen snabbt kyrkan.